är du? Du får 30 sekunder att berätta allt om dig själv. Varsågod. Jag heter Denise Janjes, kommer från Stockholm, 19 år. Ska jag spela ukulele idag? Någonting mer. Jag älskar att spela fotboll. Jag älskar Adele. Men ja. Vad ska du sjunga? Jättebra. Jag ska sjunga Please Don't Say You Love Me. Varsågod, kör igång. Tack. Summer comes, winter fades. Here we are, just the same. Don't need pressure, don't need change. So let's not give the game away. There used to be an empty space, a photograph without a face. But with your presence and your grace, everything. So please don't say you love me, 'cause I might not say it back. Doesn't mean my heart stops skipping when you look at me like that. And there's no need to worry when you see just where we're at. Just please don't say you love me, 'cause I might not say it back. Tack. Som publik vill man ju få den här känslan att man vill se mer. Man blir intresserad och man vill känna den här, vad ska jag säga, gåshuden. Mm. Jag kände ingenting av det. Kanske en låtskriverska. Och det är inte fy skam. Det kan finnas mycket mer än så, men idag vill jag mest sluta ögonen och lyssna på dig. Men jag vill kunna se någonting också. Så för mig får du ett nej. Och för mig får du ett nej. Från mig ett nej. Tack i alla fall. Tack. Ja, tack ska du ha. Du kan lämna den där. Okay.